Ja, hej och välkomna ska ni vara till en utav avsnittet av, eller nej, vad är det här? Det här är ju inte något vanligt serverhäng eller, ja, jag vet inte. Det är jag och det är det helt enkelt som ska spela lite i krig. Spel? Ja, det är det. Ja, hej DRL. Hej, hej. Lycka till. Tack, tack. Det kommer jag behöva. Vi kör alltså krigsspelet CS och anledningen att vi gör det för omväxlings skull är för att jag har lite problem med inspelningen när jag spelar Minecraft. Och då ska vi göra det här för att testa. Och nu har jag en massa folk prata. Det är inget kul. Där ska vi. Följer du efter mig? Ja, okay. Ja, jag gör det för att jag kan inte matten. Så att, och det är väl inte fel, va? Här ska vi egentligen smyga. Jag tror att det här är bombplatsen du har plantat på. Den var också. Det var du och jag kvar i allt enkelt. Ja, det var det. Och vi sprang till rätt bombplats. Ja! Det hjälpte inte. Nej, jag har ju koll på läget, va? Så att... Vad har jag råd med? Ja... Ta en ekorunda, det vill säga handlar ingenting. Nej. Vi springer till vänster nu. Till, mot B. Mot B. Remember, this is bandit country. Shoot everything that moves. Hey. Oh god, guys. Jaha, kan han komma där? Ja, det var här vi kom. Ja. Jag kollar uppe där, i dörren uppe. Jag vet inte vart de kan komma. Om vi sprang till den andra, då får vi springa tillbaka. Vart var han då? Jag vet inte. Där rakt, precis förbi span. Ja. Nej, jag dog ju va? OB flör. Ja, du är också så här trogen tjänst 5 års mynt. Tar vi samma igen, B eller? Ja. Det är riktigt så bra. Let's go, fellas. De verkar ta A, några andra. Ja, vi kan ju stå på samma ställe. Jag kan bara här bort. Ja. Det låter som att de är någon annanstans. Vi springer. Ja. Vi ger oss mot dem. Ja. Hej, tjej. Men vad får han? Ja, du tog han! Jäsikens, DRLs. Du är min nya idol. Du är mitt största fan. Ja. Vart fan är de då? Där. Oh my Nej, God, fan. Ladda om. Ja, ja. Ja. Ja, han dog i alla fall. Bra, killen. Kom igen då. Bra, Kovic! Ljuskit. Ja. Äntligen! Nu fick vi vinsten som vi aldrig har förtjänat. Precis. Ja, ta upp det där. Nej, han vill inte ha mitt vapen. Nej, han hade säkert likadant. Ja, ja, eller han lär väl... Ska man handla någon granat, kanske? Nu lär de ju komma B. Ja, vi provar det då. Men jag vet inte vart de kommer ifrån i B. Att... Ja, de kan komma från olika håll. Antingen här eller där uppe. Okej, ja, men då... Oj då. Nej, där. Fan. Där kom de. Två stycken där i... Nej, han tog mig. Fan. Jäklarns. Ja, de plantar ben, de plantar ben. Kovic håller på att prata med oss också. Tror jag. Ja. Jag gillar det inte. Nej. Han försöker väl ge instruktioner. Spring it. Fast på engelska.
Okay. Run that way. Run to the bee. Ja, det kan han hålla på. Ja. Gasta hur mycket han vill. Nu kör jag eko nu. Nej, jag hör inte. Jag har nog dragit ner det ljudet. Ja, jag fick en hagelsprak här. Fan. Ja, nice. Jag hade inte råd med. Ska vi... Nej, vi springer upp på A nu. A nu. Mm. Ta dem i ryggen. Ta A och sen vänster direkt här inne på A. Och sen ner här. För här kan de... Det är här de kommer. Ibland. Men det verkar vara... Hej! Kommer vi runt? Ja, jag tror att vi tar dem i ryggen nu, ja. Mm. Annars är om vi B. Och då blir det svårt. Då blir det trixigt, ja. Ja, det är bättre att ta dem i ryggen. Ha, jag tog två stycken! Bra. Vart? Där uppe. Ja, där var de hela gänget. Ah, jag håller på. Tog ju tre utav dem. Ja, bra. Ska jag behöva ta hela laget med en hagelsprak? Eller ja. Guys, stay on bombsite. Ja. Men vad är det där finns ju? Let's go! Vi måste stanna vid bombplatsen, säger Kovic. Okej. Okay. Ja, kan jag det? Men vad är det som slänger något? Oj, här står jag och brinner. Ja. Ja. Jag fick in en träff. Nu, ja, där är det, de är ovanför dig. Där. Ska jag slänga här eller? Ja, jag är lite lägre. Där? Ja. Kanske. försök inte skada en lagmedlem. Jaha. Mm. Ja, det var väl han du träffade. Oops. Sorry. Ja, han tackar nej. För ja. Han bara tänkt. Vart fan är de då? Ja, det är uppe där. Det var där de var när de tog med. Där var han. Åh! DRL! Du dödade han som dödade mig. Retribution! Bomb is there. Bomben är där, säger han. Bomb go B, bomb go B. Ja. Bomben går B, säger han. Så spring mot B. Andra hållet. Ja, B. Ja, just det. Jag lyssnar på vad han säger, den där Kovic. Mm. Upp för rampen där. In till höger. Ja, fortsätt spring. Ja, det var det är en bit kvar. Och sen, där ja, precis. Nu kan du börja snika. Där var han. Glid åt höger, så att han inte hoppar upp och skjuter. Alltså, du kan gå fram, men håll dig till höger när du kommer. Nej, rör dig. Ja. Jag skulle reloada. Det är alltid så här, eller ja, typ, försök röra dig i sidled, liksom, för då blir det svårare målat. Yep. Lite så här växelvis fram och tillbaka. Liksom. Det skulle du ha sagt till doktorn. Mm-hmm. Hej doktorn! Hej, hej. Du? Ja? Inte skjuta hårt? Nej. Oj, oj. Där de kommer under tunneln här. Ja. Kanske. Ja, jag såg han i alla fall. I tunneln där det står ett A där. Ja, där borta. Nej, de går säkert B då, om de... Mm. Jag såg inte en endaste. De är här vid vårt span. Är de där? Ja, jag såg dem där. Ja, men då har nog några rushat dit. Så då rushar jag B. Jag tror fan de är här vid B. Det tror han också, Kovla. Eller vänta. Kovla. Nej, ja. De är... En kille vid vårat spår. Oj, det var ju fan också. Sorry.
De har redan plantat den, eller? Darn it. Två träffar rakt i magen. Typiskt. Mm-hmm. Ja, nu rushar vi B. Eller nej, det gör inte. Vi tar A. Det är där vi har mest flyt. Ja, är det? Ja, i alla fall. Jag har haft mest flyt. Har du haft ihjäl någon på B? Eller? Har jag haft ihjäl någon? Eller? Men det ja, kanske har jag har haft. Det var ju bra. Kommer någon nu eller? Nej, jag var inte. Ja, då är det B då. Nej, det sitter han uppe på lådan. Lin, min killing machine. Han är uppvärmd med två kulor i sig. Ja. Minst. Men den är plantad B va? Nej, ja. Nej, det är den. Kan vi kan bara nej, Birel. You are good. Birel. Ja, eller Direl. Ja, ja. You are good, sa han sen. Vart satt han då? Ja, de är tre. Det är tre. Ja, alltså, var inte bara en kanske. Nej, tre stycken. Ja. Eller fyra. Jag vet. Ja. Ja, nu kör jag picka. Nu kör ni och runt. Det gjorde jag förra gången. Mm. Ja, 16 000. Nej, 16 000 mer. Jaha, kör vi A igen eller? Nej, vi kör A igen helt enkelt. Ja, gör det. Jag tror att de kommer och eller står och laddar vi. Jag sköt just den som. Jag kommer av nu. Mm. Då är de B. Då går vi B då. Mm. Eller så springer de upp bakvägen någonstans. Den här källa gången är jag inte så bekant med. Nej, vi vann. Ja. Bra. Bra, Kovic. Ja. Nej, jag stannar väl vid spawn då. Nu ska vi se. Nu fick vi lagbelöning. 3250 riksdaler. Det behövdes. Mm-hmm. Skulle vi vilja ha en granat också? Så. Move it, move it. Move it. I like to move it, move it. Åh, oh, jävlar! Oj, oj, nu stod vi obeflör där och redo att döda mig när jag kom. Är de... Ja, nu är vi spawn. Är alltså, vårt spawn? Nej, vi är sitt spawn. Aj. Där var han. Mm. Där var han, ja. Ja, jag kanske ska titta på det. Ja, du är död. Ja. Ja, men du, nu bra. Är vi två mot... Ja. Ja, några som... En mot många. Ja. Det går väl inte att sikta när man håller på och hoppar. Eller det försvårar ju läget så att säga. Ja. Nej, vi springer B för omväxlingen. Ja, det var precis vad du kände. Ska jag köpa något? Nej, jag köper dubbelpicker. Vad fan. Det är roligt också. Ja, precis.
CS, det spelar man inte för att det ska gå bra, utan det är för att det ska vara roligt. Ja, i alla fall om man är insiktsfull. Men då kommer, ja, kommer den där OB-flören. Ja. Ja, det är någon som är lite halvt på väg och gick upp på A, eventuellt kanske. Ja, men de gick 2B, så att bomben är säkert B. Ja. Är det säkert då? Ja. Men du är lika död som jag, så att det är skitsamma. Ja, precis. Det är bara Kovic. Det var han, den där snubben. Oj. Ja, ja. Ja, de håller bara på att springa omkring på mappen. Mm. Nej, vi ligger under 9-2, va? Mm. Mm-hmm. We are out of here. Det är vi. Helt klart, helt klart. Men den här inspelningen, oh, verkar ju gå bra. Mm. Så har vi flashbangen. Igen. Ja, oh, kompis. Ja, jag vet inte. Hej. Vi har nog Kovic och Jodic. De har lite groll här. Alltså. Ja. Don't block, motherfucker! Så säger han, I'm not blocking! Skrev de med sån rysk? Nej, men alltså, de pratar ju. Jaha, okej. Ja, jag hör. Ja, roligt. Det var ju skit. T-D de också. Kör vi A igen? Ja. Ja, det gör vi. Ja. Det blir bra. Det. Åh, oh, yes. Det där var ingen vanlig decoy. Nej, men det där var inte... Då kommer de ju här. Det är de... Oh, yes. Se, man blir så otålig om man dör tidigt i en runda. Så bara, okej. Okay. Mm. Nu vill jag spela igen. Sen bara, precis. Där man börjar springa. Man bara springer och rushar och sprayar och dör på en gång. Ja, precis. Så är man fast i den här beteendet att man bara ska rusha och spraya. Liksom. Ja, men exakt. Ja, så länge man har roligt så spelar det ingen roll. Nej. Och jag har aldrig inbillat mig att jag varken kan den här mappen eller kan det här spelet. Ah, men du är väl något av en sån CS-veteran, ser jag här på ett mynt. Mm. 5 år har du lirat, minst. Ja, precis. Ägde jag. Throwing fire. Grenade. Smoke. Då går vi B då. Yes. Kompanjon till oss. Vi hinner väl inte fram? Jo då. Oj, ja okej. Okay. Ska man veta vart man är och vart man ska hålla koll? Ja, det. Det hjälper. Ja. Säger de. Sista rundan av första halvan. Jippie, då behöver vi inte spara på någon mynt här. Utan nu kör vi högexplosiva granater. Och, ja, då var mina pengar slut. Move it.
Nej, jag fick inte ett enda skott. Är du också död? Nej, död. Nej. Nej, bakom. Ja, han kom där. Eller där kom den till. Inte han. Oh, han halkade på ett. Ja, precis. Nej, det är ju brinnande olja, va? Det är ju fortfarande halt, va? Ja, precis. Oj, oj, oj. Jag tycker bättre om att vara med i terroristlaget. Ja, men det är där vi glänser. Liksom. Ja, precis. Att, jag bara, nu vänder vi. Tänk 0-0 bara. Ja. Nu är vi terrorister. Mm. Ja, vi kör en ekorunda. Ja. Vad var det för knapp man plantar på? E, tror jag. Nej, vänta. Nej, du väljer bomben med typ tryck på 3, tror jag. Eller 4. Och sen trycker du bara på musknappen. Okej, okay. Han slängde bomben. Då tar jag den. Ja. Det är bra. Han som precis Oj. Fått färska instruktioner på hur man plantar. Mm, precis. Jag går B. Med bomben. Ja, jag är på B. Är det någon... Knallskott där, eller? Ja, det, ja, men, nej, vi vann. Ja, vi vann. Planta, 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 planta! Ja, jag försöker hinna. Nej. Har du bomben igen? Nej. Nej. Jodic. Han vill inte ha bomben. Nej. Åh, där ligger ett vapen. Då tar han. Nej, jag anses utav. Nej, var du som... Ja, men vad fan, nu dödade han mig. Nej. Han har varit en kickad också. Vart en bot joggis. Var det för att jag tog hans vapen? Som man dödade dig? Ja. Ja. Jag tror han hade så mycket pengar. Så. Ja, ja. Det har varit ett litet missförstånd helt enkelt. Ja, men släng det inte om du vill ha det liksom. Nej. Han kanske försökte slänga bomben. Mm-hmm. Ja, man vet vad du är om där. Nej. Jag tänkte, men fan, där kan jag. Då kör jag en ekorunda till så får jag jättemycket pengar. Mm. Skyddar de bomben nu, eller? Eller? Ja, du är... kör... Ja, en lite kortare bursts. Och försök stå still när du skjuter också. Mm. Så. Nej. Men det är så här typ, typ... Flytta, skjuta, flytta, skjuta. Ja, precis. Mm. Nu var det jag som fick. Ja, jag kan skydda dig med min picka här. Uh-huh. Nu har vi en bot-jogg som om du dör så kan du växla till den om den fortfarande är i liv. Mm-hmm. Har jag för mig. Men nu är det någon som skjuter mot någon annan. Ja. Men det var Kovic och Jodic. Fast de sa ingenting. Nej. Innan. Alltså jag kanske hade en konversation innan. När jag var död. De var kan man inte höra teamspeaken då? Nej. Här kommer bak. Oh. Ja, var det du som jag tror kapitulera. Capitulate. Ja, ska vi rösta för att kapitulera? Nej. Det är fegt. Ja. Eller fegt och fegt. Nu ska vi vinna. Men Team Flash i början. Ja, de får väl dumma säger hur mycket de vill. Men vi tar det här på allvar. Ja, vi är seriösa CS-gamers. Som dör. Nej, men du har ju... Du är liv. Och botten är liv. Mm. Som jag kunde ha växlat till, men glömde bort.
Bra, planta, planta. Fort som fan. Springa och jumma. Ja, men kan jag gå då? Oj, så. Det borde jag ha förstått att de skulle komma hit. Ja. Ja, nu börjar de inte. Vi kanske vinner då. Ja. Eller nej. Kanske inte. Ja, men jag vill, jag vill. Åh, du fick ett vapen. Ja. Grattis. Tack, tack. Och med det så sammanfattar vi det här avsnittet. Ja, CS nog sen. Ja, precis. Yes, ja, men då så. Då fick vi lite CS på kanalen också. Puss och kram. Godnatt och så gott. Hej. Adjö.